enligt mor så har jag ju alltid velat, så har jag alltid tecknat. Sen jag kunde hålla i en penna. Så att jag har ju, på något sätt så har det ju funnits där, ska säga, latent från barnsben att någonting med skapande yrke skulle väl kanske passa mig då. När jag var 15-16 år så höll jag på och gjorde sorts målningar eller teckningar på tanken på att visa upp dem för en tidning som heter Seriemagasinet på den tiden som jag själv prenumererade på. Och så jag gjorde en illustration kan man säga då med några cowboysare som sköt på varandra. Och så jag gjorde ett par stycken, ringde upp redaktionen, fick komma dit och visa dem. Och de köpte en för 75 kronor för att ta på omslaget. Det var ju helt otroligt, det var ju fantastiskt. Jag tror att det var 15-16 år då. Och sen så berättade jag till alla kamrater att det kommer vi alla läste ju Seriemagasinet och det kommer, jag har fått göra en teckning som kommer som omslag till den tidningen. Det är ju helt fantastiskt. Det trodde ingen på. Sen när tidningen väl kom ut så trodde de ännu mindre därför att då hade mitt namn skurits bort. Jag hade skrivit mitt namn längst ner och sen lärde jag mig långt senare att det finns något som heter skärsmån som man hade skurit när man skär tidningarna när de har blivit tryckta. Så då, det var ju som sagt ingen som trodde på att det var jag som hade gjort det i alla fall då. Jag började som direkt efter folkskolan. Det fanns inte en chans för på den tiden att få studera vidare. Utan då var det en kusin till mig som jobbade på förlaget Olle Nåklund. Och ordnade in mig så jag blev tecknarelev där på tecknarateljén. Jag var då alltså från, jag kom från militärtjänsten, vilket var 1961, fram till 72. Kontraktsbunden tecknare hos Bonniers och Olle Nåklund. Så där gjorde jag bokomslag och illustrationer för deras tidningar. Ja, jag har ju alltid varit intresserad av konst. Alltid tittat på bilder när jag var liten. Riktigt intresserad av konst, så att säga fritt skapande, det blev jag slutet på 60-talet. När jag upptäckte den så kallade nyrealismen i USA då. Och kände att det där var någonting som jag skulle kunna åstadkomma något liknande. Alltså just det där för att jag var en realistisk målare så att säga, målare i den genren va. Så att, ja, det var då jag började måla. Fast inte alls det här med papper som subjekt utan det var mera, ja, kanske realistiska landskap eller bilder med, ibland med någon surrealistisk tanke i det hela. Det är ju lätt att vara surrealist därför att
ifall folk frågar att ja, men det där ser väl konstigt ut när kroppen slutar mitt i himlen där. Ja, men då säger man det är surrealismen. Det är ju övernaturligt. Så det var liksom enkelt. Sen målade jag då alltså typ rätt realistiska bilder. Jag kunde göra en målning som föreställde ett gammalt kök till exempel. Riktigt gammalt bondkök. Och så hade man tejpat upp en, eller klistrat upp en med tejper då, en annons av ett riktigt ultramodernt kök. Så det blev liksom riktiga kontraster och ja, den typen av bilder. Men vid ett tillfälle så fick jag för mig att jag skulle måla landskapet här utanför. Och då var det då liksom en äng, så var det då en horisont. Och så var det mycket himmel. Och där var det några lätta moln. Och då tänkte jag istället för de molnen så ska jag måla några artificiella moln. Får se hur det blir. Och då låg det en bit skrynkligt papper där på ateljébordet där. Och då gjorde jag rev jag den till en form, precis som lite naivt sådär som barn gör. Och så var den redan skrynklig. Så målade jag av den och då kände jag att det här var ju spännande där. För att de här vecken har inte jag åstadkommit. Och även om jag skulle vilja skrynkla ihop ett papper så beter den sig som den vill. Inte som jag vill. Då gäller det för mig att sen godkänna om det blir intressant för att måla av eller inte. Och ja, från den stunden är jag så att säga såld på pappret. Ända sedan kameran uppfanns på mitten på 1800-talet så har ju de konstnärer som målar realistiskt haft foto som förlaga för det mesta. Zorn gjorde de flesta målningar med fotografisk förlaga. Och det har ju ingen betydelse. Det intressanta är ju slutresultatet blir. Han gjorde ju fantastiska målningar efter svartvita foton. Nu har man åtminstone färgfoton att tillgå. Så att där har vi verkligen en person, en konstnär som jag uppskattar, det är ju Andersson och finske Albert Edelfelt, samtida ungefär. Jag gör mina förlagor på det här viset och till skillnad mot en landskapsmålare som redan har landskapet där ute serverat för sig så måste jag alltså bygga upp mina, om vi nu kallar dem för landskap. Det här skulle kunna vara ett soligt landskap till exempel som jag har paketerat in då, va? Och sedan jag jobbar med förlagor några dagar. Sen har jag bokat tid med min fotograf som kommer hit. Och så ljussätter vi dem som vi vill ha det, eller som jag vill ha det. Sedan fotograferar vi dem. Och därför att jag kan inte måla av den här, jag kan måla av den här. Men det är bara det att ljuset ändrar sig under dagen här i ateljén. Någonting händer med objektet när jag håller på just där, det kanske blev så där nästa dag. Och hur var det nu igen? Så att jag måste alltså frysa ner mina objekt i form av foton då. Ska vi se på det här ljuset. Spännande. Ja, spännande former. Som så att säga formade av sig själv. Jag bara hjälpte till lite grann med att trycka in pappret. Så blev det ganska intressanta saker tycker jag. Det är som ett bergslandskap nästan tycker jag. Så, nej, där. Beroende på hur man håller, hur ljuset får falla på den. Mycket intressant. Där. Man kan tänka sig att måla av. Det är så här att papper, det jagar jag överallt. Och jag sa att min hustru köpte, jag fick i present, födelsedagspresent, ett par byxor. Från ett känt märke. Som man inte ska säga vad det är nu. Och när jag slog upp presenten så märkte jag att det här pappret var väldigt spännande. Så då när de skulle ändå läggas ner en bit. Så säger jag till hustrun att fråga när du går ut i affären med den där huruvida man kan få köpa några pappersark. Och det fick hon några pappersark därifrån. På så vis så
så händer det ofta att man spontant hittar intressanta papper så att säga. Ska jag skruva ner det här? Ja, du som är som kunnig. Så, räcker det? Ja, det kanske var lite för mycket. Det har varit för mycket. Jackar upp det lite. Så. Där är bra. Där. Fint. Skärmen. Nu har den. Och sen har man för där. Och så är här nu. Ja, har det blåljuset där. Ja, just det. Men det där blir bra. Det räcker. Ja, precis. Ja. Det där kommer det bli jättebra. Mm. Nej, vänta. Det blir skugga där också. Nej, men det där är rätt bra. Det är bra. Eller det är för dyrt. Här är det bra. Jättestör. Vända på. Mm. Nej, ja, helt och hållet. Där då. Det är inte så bra. Ja, men så. Så hårdare ju. Ja, det ser så. Nej, ska vända. Ja. Så låt oss säga att av 20 gjorda förlagor, kanske 10 verkar intressant att måla av när jag sen får kopiorna. Och av de 10 i verkligheten så kanske det blir 5 som blir avmålade. Men jag har ändå den här bunten av förlagor som är fotograferade. Där ligger alltså min inspiration som lagervara. Så inspiration behöver jag aldrig vänta på. Utan jag har just nu till exempel flera stycken förlagor som bara, jag bara brinner av iver att få så att säga, hugga penseln i dem. Tromplöj är ett franskt ord och betyder lura ögat. Och det finns en känd anekdot som handlar om två unga grekiska målare redan på, för 2000 år sedan som då tävlade med vem som var skickligast. Och då, när man skulle avtäcka deras målningar då, så tog man bort draperiet för Seuxis målning som då, där visade sig att han hade målat en klase druvor som var så skickligt utfört att till och med fåglarna kom och picka på dem. Och när man skulle avtäcka kollegan Parrhasius målning så säger Parrhasius till Seuxis, var vänlig att ta bort draperiet på min målning. Och så gör Seuxis det och då visar sig att det går inte för draperiet är själva målningen. Det är väl ungefär dit jag vill komma också, att folk ska tro att det är verklighet fast det är bara en illusion då, så att säga. Jag skissar upp det alltid med en väldigt mjuk penna. Lite schematiskt så här bara för att veta ungefär var jag ska ligga sen. Tecknar jag upp det, de riktlinjer som jag vill ha för målningen sen med en hård penna på det här som ska vara exakt sen. Och sen är det bara sudda på det där som jag har tecknat och då försvinner allt som är tecknat med mjuk penna därför att den hårda som är så hård stannar kvar då, va? Ja, då blir det till att fortsätta här borta. Så. Då lägger jag en tejp här för att det ska bli en vit yta där jag sen kommer att måla den målade tejpen. Ja, nu ska vi se här. Jag har ett medium här till oljefärgen som gör att den torkar ännu långsammare än normalt för att jag ska kunna jobba med mina softa ytor.
som jag vill ha dem, va? Nu ska vi se här. Jag jobbar nästan aldrig med mer än de här färgerna som är nästan grundfärger. Jag klämmer ut titanvitt, ultramarin, en turkos som är en Windsor som är väldigt stark färg som man kan få göra mycket med. En Kina kridonröd, en mediumgul vanlig och lite ockra och en elfenbensvart. Jag brukar ha en bränd umbra här också, men den behövs inte just nu. Jämföra lite grann där bara. Ja, nu börjar jag lägga ut färgen här då. Ett tag kommer den här målningen att se ut som det vore en fransk impressionist som har varit framme. Jag bara liksom lägger ut toner här och där som jag sedan kommer att sammanfoga som jag vill att det ska se ut. Lite mer rött där kanske. Oj, vad blått det blir. Ja, jag jobbar ju med oljefärg. Som sagt, just det här mediumet som gör att den torkar långsammare också. Och jag personligen skulle inte kunna jobba med akrylen som torkar för snabbt för min del. Med tanke på att jag jobbar med en sorts fördrivningar här. Så att jag får fram mina trompe-l'œil-effekter. Jag tvättar inte penslar så mycket emellan här, utan jag har olika färger som ligger i penslarna. Så att här tar jag till exempel den som ligger lite mörkare blått i. Nej, så att nu lägger jag på de här tonerna här för att så småningom sen börja, som jag kallar det, softa ut det hela så att jag får de här övergångarna som jag önskar. Ja, som sagt, i det här läget så ser den ut. Ser ju nästan ut som om en, som jag sa tidigare, som en fransk impressionist har varit framme här. Ja, nu ska vi se. Ska jag gå lös på mitt impressionistiska landskap här med modlare, lite bredare penslar och jämna ut de här ytorna. Så de får den karaktären som jag önskar av det hela. Och ja, det är många som hävdar att jag jobbar med airbrush. Men det här är då hemligheten med det hela. Om det nu är någon hemlighet att tala om. Så nu, vad jag gör nu, det är att jag jämnar ut de här penselsträcken som finns här. Nu är det så att jag arbetar på kanske 5, 6, 7, ibland 10 målningar samtidigt. För att jag har mellantorkningar och så ska vissa ytor vara torra eftersom jag jobbar med handen som stöd. För att kunna jobba på den ytan och så vidare. Så att det är omöjligt att säga hur lång tid man tar på varje. Men det är inte tiden som räknas, det är slutresultatet som är det intressanta. Thank you.
född i Helsingfors. Min familj, mamma, mor och far och jag flyttade hit 1951. Innan dess brukade jag vara hos några fastrar här på besök på somrarna, på sommarloven. Och ja, vi flyttade till Kallhäll då. Där man kan säga att jag är uppvuxen. Efter kriget så fanns det ju väldigt dåligt om jobb i Finland. Och då fick ju pappa ett jobb här då. På en gång på dåvarande Atlas Diesel. Jag målar och målar, men jag älskade jobbet, va? Och så man målar för en utställning. Så småningom kommer den utställningen då, med en vernissage. Om det nu är här, eller det är i Paris, eller det är i New York, eller Houston, eller vad det nu kan vara. Då blir vernissagen blir en sorts examen för det här långa arbetet som man haft för att måla ihop till den utställningen. Och ja, sen kommer man hem från den resan. Påbörjar för nästa utställning. Och så där går det an. När jag blev tillfrågad att göra en målning för Absolut Vodka i USA så var det en stor sak. Av den orsaken att man har använt sig, det började med Andy Warhol en gång i tiden. Keith Haring, Ed Ruscha, Kenny Scharf, många stora namn. Och det är klart, man känner då att, va, lilla jag från Sverige, ska jag få göra en målning för dem? Och i Amerika är det en väldigt stor sak det där. Det är många konstnärer som tycker att jag hellre får göra en målning för Absolut Vodka än hamna på något museum. Märkligt nog. Men så är det faktiskt där. Och, så det var en stor sak därför att man blev uppmärksammad väldigt mycket över hela landet. Alltså jag pratar med USA nu. Vi skulle egentligen åka på bio igår, Aira och jag, va? Men sen så blev det lite sent tycker jag här och det blir lite jäktigt alltså, så vi sköter det. Nu får vi se om vi kan göra det ikväll, va? Jag vet inte, hon har lite till. Jag har ju spelat trummor i min ungdom och var till och med uppe i Sveriges Radios popanställning det året som Björn Skifs vann, eller Slamkripes. Fast vi åkte ut i första omgången. Kanske har jag blivit musiker, vem vet. Nej då, men ja, sånt där är svårt att säga. Vi säger till och med bitar från vad som ska göra på vintern. Oj! Ja, jag har ju hur mycket kort som helst, men jag hittar inget just nu naturligtvis. Lillemus. Så att nu är det jättejobbig reporter för Paris här. För jag fick inte ett enda original över från Östersund alltså. Så att, ja, det är... Jag har det, ja.
Ja, du vet att jag har blivit tvungen att flytta en utställning som jag skulle haft i Naples i Florida. På grund av det alltså. Så att, ja. Så att nu har vi flyttat den ett helt år alltså. Så att tyvärr. Det är sådär. En händelse här nu i Houston förra gången när jag hade utställning där. Så var det en person som bad att få låna hem en målning före vernissagen, för han var intresserad av den men han var väldigt osäker. Så han hade sagt till galleristen där att du kan få låna hem den, för då ska jag hänga upp den på väggen, så ska jag bjuda dit mina vänner på en drink, så ska jag höra vad de tycker innan jag bestämmer mig. Och den här målningen föreställde ett ganska stort svart paket så här med ett snöre i kors med en knut på, lite slarvigt gjort så där. Och så hade han hängt upp målningen där, visade sig på väggen. Och så frågade han, så vännerna stod där med en drink och sådär, och så frågade han dem, nå, vad gillar ni konstverket? What do you like the piece of artwork here? Och då sa alla, we don't know, unwrap it, alltså vi vet inte, ta bort pappret först. Och det är det man vill höra som så att säga illusionist. Just det här att alla blev lurade. Och då bestämde han sig. Du kan måla på en väldigt fingrängad duk, nästan porträttduk som de säger. Det passar mitt måleri utmärkt. Ja, ett blått paket är inte bara att det är massa blåa toner i det hela, utan det kan innehålla hur mycket som helst. Här är ju lite beige, brunt, ljust, lite inslag av röda färger. Här är det, har jag lite kinakridonrött i den ultramarina. Nej, eftersom jag har för mig själv godkänt här som ett intressant motiv. Och det finns små sprickor i pappret här som man knappt ser, där några väck. Jag tar med dem för att jag vill vara motivet, eller förlagan trogen så att säga. Ja, ibland när man märker att det börjar dra ihop sig mot att målningarna ska vara färdiga för en viss utställning som och de som jag vill ha med på den utställningen då, så jag brukar ställa mot ett element. Då känns det, då torkar jag dem lite snabbare så att jag kan måla färdigt så att säga. Nu är det dags att tvätta penselbeståndet igen här, för att jag har inte plats med flera. Så jag har en terpentin som är framtagen för allergiker egentligen. Jag är inte det, men den luktar inte så hemskt mycket. Men ändå så kommer folk här inne i ateljén och säger att åh, vad gott det luktar här inne. Men jag känner inga lukter längre faktiskt. Man har blivit immun, kan jag tänka. Jag måste sticka vid halv fyra.
Ja. Om. Ja, det tycker jag. Det där tecknet för kvinna, du vet, rund rygg och ett kors neråt. Så att, wrapped, sådär. Nej, det är som sagt, det är bara... Litografi är väl bra för en konstnär ifall man vill mångfaldiga en bild som man kanske är speciellt intresserad av att jobba med. Litografi i mitt fall går till på så vis att jag arbetar på en kornerad film. Jag arbetar i blyerts enbart och i blyertsstoff som jag då alltså stomfar ut som jag kallar det på filmen. Och filmen är kornerad med en sorts kalksand så att ytan är lite grov. Därefter så överför man den arbetade filmen på en ljuskänslig tryckplåt. Och för varje färg så gör man ett original. Och man tänker i färg men jobbar i svartvitt. Man kan alltså, en del jobbar med laverande tusch, en del jobbar med svarta kritor. För min del så har jag funnit att blyerts passar bäst för mitt vidkommande. Min tid att göra grafik, det är väl ungefär kanske 10% av min tid, resten målar i olja då. Sen har jag skurit ut mallar som jag håller för här. Jag har skurit ut dem på måfå så det alltid passar mig någonstans. Jag brukar göra ungefär, eller jag brukar gå åt ungefär en 12-17 färger för mig för att få fram det budskapet som jag vill få fram på ett litografi då. Ja, man trycker alltså en färg i taget. Börjar i det här fallet med en rosaaktig ton. Sen gör jag en lila ton som trycks ovanpå den första. Därefter gör jag grundfärgen för tejperna som trycks på det tidigare resultatet. Sen en starkare ceriseröd som sedan trycks ovanpå och sen fortsätter man så där en färg i taget tills man är nöjd. Tar en sån här med så här många färger som är kanske en 17 färger på det här litografiet så tar det ungefär en 14 dagar. Och jag sitter här i den här lilla studion här och arbetar och min tryckare står där ute och väntar på tryckplåtar. Vad som är bra här för mitt vidkommande så är det ju det här att just att jobba med blyerts, för då kan jag ju sudda i dem jag vill. Och här är såna här suddgummi som man kan forma. Den ska ju se ut som en riven papperskant här i meningen. Det färdiga trycket.
Ja, det här på motivet som jag håller på med nu, det är ju symbolen för kvinna då, som jag har packat in då, eftersom det är min specialitet att packa in saker och ting. Så jag tyckte det var en spännande form på den där, så jag tyckte det var intressant att göra den där. Det är just det motivet. Grafik är ju att måla i olja, känns det är liksom ett rent nöje. Grafik är ju spännande alltid, därför att jag tycker att man lär sig någonting nytt hela tiden. Och sen är man ju två om det här, alltså jag har min tryckare som står och väntar på att jag ska bli färdig med det som ska då bli en tryckplåt. Så att där gäller det att vara disciplinerad. Ja, min största tabbe, det var väl när jag hade min första utställning i New York på Heidenberg Gallery. Så det var ju när, på den tiden, så när jag hade börjat måla papper så gjorde jag ju då alltså mycket figurer. Jag gjorde hus och träd och artificiella landskap. Jag gjorde till exempel en artificial Humphrey Bogart, och då var det av brunt papper, en transcoat och en hatt neddragen så här. Allting av papper då. Kanske en artificial Marilyn Monroe och så där vidare. Figurer. Jag kunde göra en pappersfigur med en slips, så här brunt papper. Eller en vitt papper och en brun slips. Jag kallar den för byråkraten, för de sysslar med papper. Och så där vidare. Så det var mycket figurer av papper. Och då hade jag ju x antal år tidigare lovat mig själv att aldrig mer göra alltså arbeten på uppdrag som jag hade gjort för tidningar och böcker då. Det hade jag heligt lovat mig själv. Så några dagar efter öppningen på den här utställningen så ringer min gallerist och säger att det var en redaktör som är redaktör för omslagen på Time Magazine som skulle vilja ge dig kommission i uppdrag, alltså att göra ett omslag med The American Family, Mother, Father and Two Children i papper. Det låter väl spännande, säger hon. Nej, så jag gör inga uppdrag längre på för tidningar. Och det är alltså min största tabbe, alltså att inte göra ett omslag för Time Magazine. Ja, det så hade jag lider fortfarande av det. Det här har ju alla stora konstnärer gjort omslag till och så vidare. Jag menar, det är ju inte ofta man är konstnär, men när de har gjort det. Så det var ju ett erbjudande som jag verkligen ångrar att jag inte tog.
Men så där kan det gå. Plocka bort dammkorn från målningarna, för nu ska alla målningar förnissas inför den här utställningen som kommer upp nu. Och då gör man det fördelaktigt, håller jag på att säga, med lite maskeringstejp. Jag blir tillfrågad om att ställa ut på ett galleri. Och det är ofta ett galleri som jag redan har ställt ut på, så att jag vet vad det är för galleri. Och då bestämmer vi ett datum 2 år senare till exempel. Kanske ett halvår innan utställningen ska börja. Sätta igång och arbeta för den utställningen. Sen blir det vernissage. Ordet vernissage betyder egentligen alltså att det är den dagen man fernissar målningarna. Det gör man alltså samma dag som man öppnar utställningen egentligen. Men numera är en vernissage en öppning av en utställning. Jag har nästan alltid färger med mig, för att det händer ofta i när man packar upp dem och de som hänger upp målningarna att det händer någonting med dem. Där kommer någon sorts mörka märken här, va? Hitta samma färg igen, det är inte det lättaste. Oförsiktiga människor som plockar upp målningarna, och då så blir det så här då. Och då är det alltid bra färg med sig, så man slipper gå ut och köpa dem sen. Eftersom när jag målar det här så målar jag det liksom på en höft, va. Jag ska försöka blanda till rätt ton igen. Så det blir någorlunda lika. Den där var för mörk. Yeah, but that's good. That's good. That's the best because you got... Yeah. The shadows should be on that side. Shadows is not strong too. Yeah, I like that. He likes very much. No, he like that. Yeah. He is coming right now. Turning over to your left a little bit too much. It would be more straight. Okay. This is too much. Yeah, I think so.
Ja, hur det känns att ställa ut i Paris, det är väl trevligt. För Paris är en gammal känd konststad som var så att säga konstens mecka fram till början på 50-talet tror jag att det var. När New York tog över då. Och sen dess varit konstens mecka. Men nu kommer väl Berlin vad jag hört på. Vad har blivit mycket intressant. Kanske jobba i brons, så det blev spännande. Först var jag tveksam, men fick jag kontakt med en kille som är en känd skulptör här i Sverige som heter Rickard Brixel. Som vi for ner till Pisa-trakten och han hjälpte mig till detta. Så jag gjorde min första bronsskulptur som var en inpaketerad magnum champagneflaska. Det är mycket spännande. Så får vi se vad det blir för fortsättning av det. De gallerier som jag arbetar med är kontrakterade hos. Till exempel mitt New York-galleri fungerar som en, vad ska jag säga, som en agent för, jag menar, artister, sångare och så där vidare. De kan ha en agent som då ser till att de gör en konsert där, de gör en konsert där. Det är ungefär samma för en konstnär. Man har en gallerist som är ens agent. Som ser till att man hamnar på ett bra galleri i den staden, ett bra galleri i Dallas, kanske i Houston, Los Angeles och så vidare. Så det är mycket vanligt utomlands alltså. Man tillhör ett galleri alltså. Ja, det var hit till Paris jag kom i början på 70-talet och fick komma till litotryckeriet Fernand Mollot och lära mig göra litografier. Så jag var ju ganska mycket här då i början på 70-talet. Och här låg hallarna en gång i tiden när man åkte till Paris för att se på bra konst. Så kunde man gå här och äta löksoppa. Nu är allting rivet så länge. Nu är det någon sorts köpcentrum här. Ja, jag kände det som en stor ära att när jag blev tillfrågad om att göra två motiv för posten frimärke. Julfrimärken skulle det bli år 2001 och det är min vana trogen att paketera in saker och ting så paketerade jag in en halmbock och en liten bordsjulgran. De konstnärer som ställer ut på Steningens slott och kulturcenter, eftersom de då äger tre glasbruk, två i Norge, ett här i Sverige, och har gravörer, så får man hitta på en idé för ett glas, ett mönster, vad som helst. Min idé var då att göra den som sprucken. Så jag har alltså gjort en förlaga till den här som deras gravörer har tagit fram då, med tejper då som är blästrade matta så här, så att den blev väldigt intressant. Väldigt nöjd med den. Sprucket vinglas får man se upp med när man häller i vin. Ja, nu börjar man ju skönja färdig målning här snart.
Och det är ju alltid spännande just det här att man tycker att man har genomgått någon sorts brottningsmatch här mellan mig och färgerna och duken och penslarna. Ja, när man målar tejper här med kanter och sånt där, då gäller det verkligen att hålla tungan rätt i mun. Ja. Nu måste jag vända på den här för att komma åt bättre. Sänka stafflit något. Så, ska vi se här. Jo, vi har ju, jag försöker ju luras med mina målningar och med mina maskeringstejper att få dem så trovärdiga som möjligt. Eller illusoriska. En gång så satte vi på en målning, galleristen och jag satte dit en riktig maskeringstejp. Och sen hade vi en skylt bredvid målningen där det stod att var god vidrör ej målningarna. Och så kom det vid ett tillfälle ett par äldre damer och ja, de började pildra på just den tejpen som var den riktiga tejpen. Så den lossnade lite grann. Och då kommer galleristen och säger, men herregud, har ni förstört målningen? Eller konstverket? Och de blev alldeles förskräckta ända tills vi avslöjade att vi skojade bara. Det var faktiskt en riktig tejp. Ja, så gäller det att kunna sluta i rätt tid så att man inte överarbeta den så att jag tycker nog att den där tejpen sitter där den sitter. Så, vad är det med den? Ja, jag signerar alltid med blyerts och det är ju bara för att störa bilden så lite som möjligt.